1149 A 106 är lika med 15 plus 7x. Som sagt, om ni har jättestort problem att x är på höger led, så byta platsen. Jag brukar göra så här när jag började med matematik. Det får man göra. Det blir enklare för er att lösa då. Men jag försöker att lösa enligt den som finns i boken. Så jag har positiv 15 där. Jag vill inte ha dem. Och jag har också positiv 7 där. Jag vill inte ha den. Men jag börjar med addition. Så motsatsen till positiv 15 är negativ 15. Så negativ 15 där också. Så har jag 7x på ena sidan. 7x på ena sidan är lika med. Vad blir det? 91. Sen dividerar vi med 7. Därför jag vill inte ha 7 där. Jag vill ha bara x. Så blir det 13. Testa gärna. Det blir 13. B. 51 är lika med 6x minus 21. Och då börjar vi med addition och subtraktion igen. Så har vi plus 21 där. Därför är det negativ. Plus 21 där. Plus. Så har vi 6x. Lika med 72. Och dividerar vi med 6. Dividerar vi med 6. Då får vi x är lika med. Den här blir 1. Blir 1. Och sen 1 där. 12. Blir det 12. Och sen C, 5x dividerat med 4 är lika med 125. Och vi har multiplikation och division där. Jag brukar börja med division om det finns. Så jag vill börja med där, 4 där. Jag vill bli av med den så multiplicerar jag med 4. Och multiplicerar jag med 4, vänster led och höger led. Då får vi 5x bara där nu då. 5x. Den här blir 1. Så har vi bara 5x där och vi har 500. När vi är klart med den så dividerar vi den med 5. Därför att jag vill inte ha 5x. Jag vill ha bara x där. Den här blir 1. Så har jag 100. Så. Och sen D. Vi har 19 är lika med negativ 9,5x dividerat med 3. Som lika, nästan lika som C. Vi har multiplikation och division. Som sagt, jag vill börja med division. Så multiplicerar jag det med 3. Multiplicerar jag 19 med 3 också. Så får jag. Vad får jag? Jag får 1 där. Så jag har bara negativ 9,5 kvar. X. Sen har jag 7, 57 blir det. Och sen jag har negativ 9,5. Jag vill ha bara x i slutändan. Så jag måste dividera det också med negativ 9,5. Negativ 9,5. Och min räknare säger att det ska vara negativ 6. Testa gärna om det är sant.